Okej, men kom här killar, kom här killar. Vänd er ner. Stanna vi. Vänd er ner. Ring. Amin, där borta. Amin, där borta. Stanna där. Hej, kom här, stanna. Kom här. Johan dit. Men ställ för mannen, jag ska inte. Kom, kärlek. Nej, jag ska. Okej, Amin. Från oss alla till dig. Jag får du din bättre matchtröja i A-laget. Jag önskar dig lycka till i Chelsea. Hoppas allting går bra. Okej? Okay? Okej. Yeah. Chelsea International! Stå ihjäl här! Dra på honom! Bollarna, killar, bollarna! Bollarna, fem bollar ska vi ha! Bra, gubbar, bra nere! Ja. Bra, etta! Amin, vi behöver låna dig lite. Tack så mycket. Lycka till, Amin! Nej, det är inte min matchtröja. Det är skönt. Ja, jag står ju här med Amin Afane som gör sin sista match här för Lärje Angered. På ett bra tag i alla fall, får jag hoppas. Amin, förklara kort vad du kommer att göra i Chelsea och hur länge du kommer att vara där. Jag ska spela fotboll i Chelsea och så ska jag också plugga i Chelsea. Jag ska vara där förhoppningsvis i 3 år, om inte någonting går fel. Vilken liga ska du spela i? Jag spelar i ungdomsligan då. Mm. Position på plan, vad kommer du ha för position? Centralt, in i mittfältet. Centralt. Ja. Hur länge har du spelat fotboll och i vilken klubb? Jag har spelat cirka 9 år och det har alltid varit i Lärje. Mm. Vad vill du helst göra på fritiden? Fritiden? Mm. Ja, det är olika. Med vänner mycket jag kopplar av. Mm. Och har du några planer inför framtiden? Vad du kommer göra då? Nej, det är inte så mycket bara. Försöka satsa på fotbollen. Mm. Ja. Hur känns det att flytta till England som ung? Det känns bra faktiskt. Jag har alltid velat ta det här steget. Mm. Och jag tycker det passar mig också för att komma ut och leva ensam också. Hur förbereder du dig inför flytten? Jag förbereder mig mycket psykiskt också. Att vara hemma ensam mycket. Mm. Inte gå ut så mycket och med kompisar. Så. Men, ja. Vad är du mest nervös över? Ja, det är jag kommer sakna min familj och vänner och sånt, men ja. Varför tror du att Chelsea valde just dig? Ja, jag vet inte. Ingen aning faktiskt. Inga kommentarer till det. Hur fick du reda på att Chelsea var intresserad just av Amin Afane? Ja, de var här för 1 år sedan ungefär. Så tittade han på mig på en match. Så ville de ha mitt personnummer och sånt efter, så tänkte jag. Jag visste inte vilken klubb det var först och sen ungefär ett halvår senare fick jag reda på att det var Chelsea. De ville bjuda över mig och sådana. Vad kommer du sakna mest med Lärje Angered? Ja, det är träningarna, gubbarna och allt. Ja, det var, hade vi inte så mer frågor än så. Jag hade någon. Ja, jag tänkte om du kunde fråga det, men det är liksom hur du ska bo när du är. Ska du bo hos någon familj eller något? Ja, de har, vad heter det? De har anställda familjer kan man säga typ, som bor nära anläggningen, ungefär 2 minuter, samma område. Så jag bor där så kommer jag ta hand om det och sånt. Ja. Har du träffat dem? Nej, jag var hos en familj i 2 veckor under påsklovet. Men det är inte den jag kommer vara hos. Alltså det var bara hur jag ska se hur det ser ut och hur det känns och sånt. Men, ja. Okay. Ska du plugga när du är där eller? Ja, jag pluggar normalt i deras anläggning. Det finns sån lärare och massa grejer så jag pluggar efter träningen. Vad är det du ska läsa? Jag tror första året kommer jag bara läsa engelska, för jag är inte så bra på engelska och sen får vi se vad jag vill plugga till.
Kommer vi få se det i Lörjetröjan någon mer gång? Ja, förhoppningsvis. Jag hoppas det är slutet kanske. Jag kommer tillbaka kanske. Ja, jag hoppas vi får se.